Venn, har du upplevt en frälsning som Jesus Kristus vann på Golgata? Den helt förvandlat han din synd och smärta till fröjd och fri som inga gränser har. Jag tänker just nu på den staden som Gud berett för den som tror. Där Jesus, vår Herre, är kommen i evighet, vi där skall bo. Kan hända är du nere i dalen, är bördan tung och kännes kampen svår. Och vänd dig då till Jesus, han ser dig. Han läkdom har för varje hjärtat så. Jag tänker just nu på den staden som Gud berett för den som tror. Där Jesus, vår Herre, är konung i evighet, vi där skall bo. Och vilken upplevelse det blir att nå himlen en dag. Kan hända du är prövad av sjukdom eller annan nöd. Kom ihåg att det finns en hjälp under vandringen till himlens ljusa land. Vi minns vad Petrus sa till den lame. Silver, guld, det kan du ej få, men vad jag har, det vill jag nu ge dig. I Jesu Kristi namn, stå upp och gå. Jag tänker just nu på den staden som Gud berett för dem som tror. Där Jesus, vår Herre, är konung i evighet, vi där skall bo. Hjälp oss då, Herre, att nå det mål som så härligt vinkar om vår sjö. I Jesu namn. Amen.